när vi mot toppen går. Du lyssnar på Fotbollsfeber. Adde Larsson på Mediabyrån tar tempen på storlagen i Göteborg. Varje dag, måndag till fredag, under vecka 9. Hej och välkomna till Fotbollsfeber, programserien där jag Adde tar tempen på fotbollsklubbarna i Göteborg inför säsongstarten. Idag är jag i Delsjön och på kamratgården för att träffa vem då? Poja Spagi. Välkommen. Tackar. Hur skulle du analysera förra säsongen? En säsong som började, jag ska inte säga riktigt bra, men den började ändå okej och framförallt visade framsteg som vi gillade som lag. De sakerna vi ville utveckla och successivt bli bättre på kändes som att vi fick bra fart på. Mm. På samma sätt som vi fick den stegringen så fick väl den den stegringen stannade av där kring sommaren. Mm. Där istället nästan blev en regression på något sätt, att vi tog något steg tillbaka i form av våran spelidé, att vi inte blev riktigt lika bekväma, att utvecklingen inte gick lika fram. Och sen då igen då mot slutet av säsongen ändå en fin inställning från alla i laget. Mm. Ett tufft mentalt läge som det blir. Mm. Också en väldigt stor mental styrka att reda ut säsongen och göra en bra avslutning till slut. Så att upp och ner helt enkelt. Mm. Har ni jobbat med det som var mindre bra 2018? Ja, framförallt så tror jag att det är just det som jag tyckte ändå blev signumet för både sommaren och hösten. Det var väl någonstans att det inte fanns en lika stark röd tråd i allt ifrån hur vi som klubb, ledare, spelare kände på fotbollsplan att det här är den fotbollen vi vill bedriva och utveckla. Så tycker jag att den blev för hackig där. Och där tror jag vi som klubb, ledare, spelare på något sätt är helt enade på ett annat sätt, mer konsekventa, beslutsamma i hur vi vill vara, och jag tror att vi kommer fortsätta vara det även om det börjar blåsa. Mm. Hur har försäsongen varit hittills och hur vässar ni formen fram till premiären? Ja, jättebra försäsong. Vi har precis kommit hem från ett jättebra läger i Portugal, bästa jag varit på i form av förutsättningar men också närvaro på plan, och då menar jag inte närvaro att vara där utan att vara där och ändå vara där i skallen och vilja utvecklas, vilja lära sig. Vi har en ung men väldigt, väldigt utvecklingsbar trupp som gärna vill bli bättre också, och det har smittat av sig tycker jag på ett bra sätt under den här försäsongen. Vilka spelade ni mot i Portugal? Vi spelade mot ett koreanskt lag där. Mm. En match, det var väl den stora, det var väl egentligen minustecknet med läget, det var väl den prestationen vi gjorde där. Samtidigt så kändes det nödvändigt på något sätt. Vi fick lite uppenbarelser om vad som kommer behövas. Jag tycker vi redan till nästa match visade att det var viktigt att få oss den läxan. För vi kunde liksom utveckla sidor där ganska snabbt på en vecka som jag kanske inte vi hade blivit varse om annars. Mm. Vad har ni för målsättning i år då? Alltså, våran målsättning som klubb är ju att successivt då slåss om toppplaceringen i Allsvenskan. Vi vet att vi inte är där just nu. Nej. Men vi vet att när vi väl gör det så vill vi göra det jämnt. Vi vill inte ha som målsättningen att ett år säga att vi ska komma trea. Mm. Och sen så får man se vad som händer året efter det. Mm. Vi har sagt att den långsiktiga målsättningen är den viktiga. Och det är att vi inom ett par år slåss om Europaplatser och fortsätter göra det även åren efter och mer därtill. Mm. På kort sikt så betyder det att vi måste utveckla ett spelsätt och i det då utveckla våra spelare för att kunna nå den målsättning på sikt. Mm. Samtidigt så måste man ha den här balansen av att vinna tillräckligt många matcher. Ja, men för oss är det väldigt viktigt, det här långsiktiga hela tiden. Det är extremt viktigt för oss. Mm. Hur ser läget ut i truppen då? Ja, just nu så är vi kanske, vi har en hel del positioner på plats. Den senaste tillskottet är ju Sebastian Eriksson, våran gamla kapten som är tillbaka. Och det betyder väldigt mycket för en redan ganska ung trupp. Skulle vilja säga att det är den yngsta truppen i Allsvenskan. Det kan vara den yngsta truppen i IFK Göteborgs historia. Svårt att säga exakt, men någonstans där. Mm. Och vi gillar det väldigt mycket för att
det betyder att det lovar någonting om morgondagen på något sätt. Det finns en tro och det finns någonting att veta att det finns ett kapital där som är redo att utvecklas. Vi ser gärna kanske också att den truppen kompletteras med någon rutinerad till för att få den perfekta balansen. Vilken är den drömvärvning då, om du skulle vilja säga? Svårt att säga, men någon som ändå är om vi säger så här, det finns tror jag många allsvenska lag som suktar efter unga, formbara spelare som kan vinna matcher åt deras klubb om några år och ge kanske en avkastning på sikt vad gäller försäljning och så. Vi har dem. Så det räcker att bli över. Vi vill kanske det laget allsvenska som är minst behov av det. Och vi skulle kanske välkomna med någon som är redan färdig, har rutin, erfarenhet och som kan ge vinster på kort sikt. Ja, precis. Så du är nöjd med dina nyförvärv som du har fått hittills i alla fall? Absolut. Nu har vi inte värvat massvis. Nej. Vi har värvat ett par fåtal, men jag tycker att vi har varit väldigt noggranna. Inte förhastat oss och jobbat mer med kvalitet än kvantitet i det här fönstret. Finns det några unga spelare du tycker vi ska ha ett extra öga på under säsongen då? Ja, men alltså på det sättet så det finns ju mer än en handfull någonstans. Så vi har en hel del. Vi har redan, man glömmer liksom, men när vi flyttar upp spelare som tar Rasmus Wikström och Benjamin Nygren som har flyttat upp sent tillsammans med många andra så är det lätt att nämna dem som de unga, typ två av de här unga spelarna som har framtiden för sig. 17 år gamla. Men sen så har vi ju en del då spelare som innan de här blev uppflyttade var de yngsta i laget. Ja. Och som nu fortfarande är relativt sett väldigt unga. Och det blir lätt att man glömmer dem. Men de är 20 år, 21 år. Ja. Och sätter du dem i AIK eller Hammarby eller någonting, då är de deras unga, talangfulla spelare. Så att vi har ju fortfarande ett segment med unga spelare däremellan också. Ta August Erlingmark eller Patrik Karlsson Lagemyr och så vidare. Det här är spelare som är väldigt unga och som vi också tror har framtiden för sig på något sätt. Vilka blir IFKs Göteborgs nyckelspelare i år då? Bra fråga. Vem blir nyckelspelare? Svårt då att nämna en sådär. Det är ju mer... Jag tror att nyckelfaktorn blir att vi som lag, det låter klyschigt, vissa lag kan vara mer beroende av att en spelare ska vara bra sådär. Men om man ska välja någon så vi tycker väl att Jorge Khariashvili hade en lovande inledning på sin allsvenska karriär förra året med allt vad det innebär kulturellt och geografiskt att flytta. Och vi tror att fortsätter han komma hit varje dag och jobba hårt som han gör så kan han bli en nyckelspelare för oss under året. Hur är du som tränare både på plan och vid sidan av plan? Jag är väl... På plan skulle jag väl säga att det kan skilja sig lite från dag till dag. Den ena dagen kan jag vara ganska återhållsam och observant. För att dag två vara väldigt... Den är kanske den största pådrivaren utav alla. Det är lite mer att jag känner av läget efter vad som behövs, tycker jag mest. Spelarna driver dem på bra och de sköter pressen som de ska, kommunicera med varandra som de ska. Då kan jag ta ett steg tillbaka och vara mer observant. Känner jag att det inte riktigt är fallet, då får jag liksom ta ett kliv och vara kanske den som hörs och syns mest på träningarna nästan. Så att det är väldigt mycket från vad jag känner behovet ligger. Sen utanför plan så är väl... Lite likadant skulle jag väl säga. Du reagerade kraftfullt på en artikel som Robert Laul skrev i afton. Varför? Ja, men alltså... Det var väl mer jag tyckte att... Så jag tänkte inte så mycket på... Alltså, det är klart att man blir personligen så tar man åt sig. Men jag tänkte mer ur ett objektivt perspektiv att... Att här har du en person som är den yngsta tränaren i allsvenskan. Och man pratar ibland om personer, och man nämner ibland om personer i sportliga rörelser. Alltså de får ibland samma rubriker som en diktator utomlands. Ja, är du med? Och det är bara för mig blir det så här att det har blivit en någonstans... Att med sån här journalistik så skapas det också en bild av att det är så här det ska vara. Att de som jobbar i de positioner som jag jobbar i, vi ska bara acceptera att det är det här jobbet du har. Och då får du räkna med att det blir såna här rubriker. Och jag tycker någonstans att det enda sättet att ändra på det är att sätta ner foten och förklara att det är inte okej. Att vi jobbar med idrott och man ska kunna ställa krav och...
granska det idrottsliga arbetet vi gör. Men när man tar det ett steg vidare och nästan målar fram någon som en dålig människa liksom, då tycker jag att det, då går man för långt. Du är ju en av de yngsta tränarna. Du kommer från Gävle. Hur är det att träna en storklubb som Blåvitt som de senaste åren har brottats med både ekonomiska problem och sportliga motgångar? Det tycker jag är, jag tycker det är motiverande. Det enda sättet som jag alltid har utvecklats under alla mina år, det spelar ingen roll som tränare eller som människa eller son eller pojkvän eller vad som helst, det är ju när du hamnar i en ny och på något sätt otrygg tillvaro. Där det inte, och det är då man utvecklas som mest. Och att få ta del av ett Blåvitt, att komma till ett Blåvitt som har stått för väldigt mycket samma med framgång och motgång, men har gjort det under en väldigt lång tid, och som får komma och ändra det under klubbens kanske också ekonomiskt sett lite tuffare tider. Det är en kombination som skriker utmaning. Och att få göra det då också som den yngsta tränaren. Och liksom, det jag menar med den yngsta, det är liksom att du kan få ta dig an den här utmaningen, och då är det en stor utmaning i sig. När du tar dig an den utmaningen utan att själv varit på allsvensk nivå tidigare, då blir det liksom en extra variabel som är ganska, det gör det hela ganska intressant. Och det blir mycket på en gång, men kan du hantera det och i det också lära dig att hitta vägar för att bli bättre och laget blir bättre, så kan det komma väldigt mycket gott ur det, ja, både precis. För mig och för klubben såklart. Men är det lite skillnad att jobba i allsvenskan än i Superettan? Ja, alltså, sen är det skillnad, det beror på vart. Alltså, är du till exempel i, och då är det ingenting illa menat så, men när du gör Örebro SK eller Kalmar FF, så är det fortfarande skillnad på dem och Superettan. Men det är lika stor skillnad mellan Superettan och Kalmar som det är mellan Kalmar och IFK Göteborg. Det är en annan liga på något sätt vad det gäller allt det andra. Men du trivs med pressen i alla fall? Alltså, på ett sätt så måste du måste gilla pressen på något sätt. Och du måste lära dig att hantera den, och du måste lära dig att förstå att det är en del av den du är. Det är en del av ditt liv. Och vända det till någonting positivt. I mitt fall blir det liksom ett hårt arbete på grund av att man vet att det är mycket ansvar, ja, och så precis. Vidare. Vilka får börja favoritskapet i Allsvenskan då? Oj, det finns ju en del där som det beror på om du frågar mig vilka jag tror vinner, eller vilka som borde bära favoritskapet. Ja, SM-guldet, favoriten, säger SM-guldet. Ja, alltså bära favoritskapet borde ett par klubbar göra. Norrköping har ju värvat väldigt bra. Häcken borde väl, om man tittar på deras lag så är det är ju ett lag som ska vinna, gå för SM-guld. AIK har ju vunnit, Malmö är ju inte nöjda. Nej. Och har ett lag som ska vinna. Det finns ju, Hammarby är inte nöjda om de inte vinner. Så nej. Många av de här bär ju ett favoritskap. Men om jag ska få välja en utav de här som nog går och kan komma längst av dem, så skulle jag väl gissa på Malmö. När tror du IFK Göteborg vinner guld i Allsvenskan igen då? Bra fråga. Jag tror att även om vi känner att okej, i år är inte det året där vi slåss och så tror jag inte att det behöver vara så långt fram i tid. Vi behöver inte heller prata om 10 år framåt. Precis. Utan det viktiga är ju det som jag sa, det är att vi kommer tillbaka på ett sätt som gör att vi i alla fall slåss om platserna. Och sen vilket år det blir, det är svårt att säga. Det är liksom svårt. Det viktigaste för oss är att vara med i alla fall och slåss. Och det är förhoppningsvis inte längre några år fram innan vi är det. Och till sist, vad vill du ska känneteckna IFK Göteborg 2019? Spelsättet, att vi blir tydligt förknippade med vårt spelsätt oavsett om vi har förlorat 2 matcher i rad. Att vi är konsekventa som lag, som spelare, att vi är kaxiga, vi är unga men kaxiga. Att vi inte ska använda liksom våran ålder på något sätt för att gömma oss bakom något resultat eller en motgång, utan att vi vet att vi är unga, men vi ska inte använda det som ursäkt. Vi ska i det vara kaxiga och liksom oavsett motstånd eller hur det har gått vara hängivna till vad vi vill. Att utveckla i våran spelidé, vilket gör att vi hela tiden får en utveckling i laget och våra unga spelare, och det gör också att vi hela tiden gynnar det här långsiktiga målet som vi har. Det är det viktigaste för oss, att det genomsyrar allt vi gör och att det syns på fotbollsplan. Tack så hemskt mycket för att du ställde upp. Tack själva.
Fotbollsfeber med Adde Larsson. Imorgon träffar vi Andreas Alm från BK Häcken. Vi ska visa vad vi kan.